offrade rökelse, myrra och guld. I heliga barnet var oss och guld. Jesum vår frälsare kära, när konung Herodes fick höra det tal, en konung var födder till världen, fick han hjärta bekymmer och kval, och trakta därefter att mörda. Men Josef tog barnet och Marie och flydde så in i Egyptieland, från fattigdom, köld och elände. Vi offrade rökelse, myrra och guld. Det Jesum vår frälsare kära. Mm.